Välkommen till en stilla stund inför helgen med Ekbackskyrkan i Vingåker. Jag heter Else-Marie Lyreborg Olsson och jag är medlem i församlingen. Nu är det ju årsmötestider i olika föreningar och våra olika församlingar runt om i Sverige. Även Ekumenia Ekbackskyrkan, som är föreningen där kyrkan bedriver sitt barn- och ungdomsarbete. Vi hade årsmöte i veckan. Och vi inledde det mötet med en bön ur den här boken, Välsigna min väg. Den väg jag vandrar, Kristus, vandra den med mig. Må jag föra välsignelse med mig dit jag går. Må himmel och jord inneslutas i mina böner. Årsmöte, det blir ju ett tillfälle att titta tillbaka på året som ligger bakom. Och just det här året, 2020, det är ett mycket speciellt år. Som för många är förknippat med så mycket tråkigheter och ledsamhet. Men vi får ju även tänka på det som har varit positivt och bra. Men det gäller att inte fastna i att bara se bakåt. Utan fokus måste ju vara på att se framåt och ha visioner. Vi måste våga tro att allt blir bättre. Att det kommer en tid när vi kan träffas igen. Inget kommer att bli som förut, men vi får ta med oss de positiva erfarenheter som vi har fått under den här tiden och tiden framför. I höstas, då fick jag en sång skickad till mig från en nära vän. Den sången bar jag med mig och lyssnade på den varje kväll. Det var ganska starka ord. Som gjorde att jag grät många gånger. Men det var en sång som bar mig och som jag vill skicka med till dig också. Hoppas att den alltid kan ge någon mer människa tröst och hopp inför framtiden. Några av textraderna är: när all min kraft och styrka helt har tagit slut. Och att ge efter för min svaghet blir mitt enda vägen ut. Då kan jag vara helt förvissad om att du aldrig ger mig mer än jag orkar bära för en dag. Du kommer att kunna lyssna på den här sången i slutet här. Men jag vill även att vi ska avsluta den här stunden på samma vis som vi avslutade vårt årsmöte. Häromdagen, när Gunnen läste ur samma bok här. Sänd dina änglar. Härskarornas Gud, sänd dina änglar att vaka över oss, skydda oss och bevara oss. Kämpa för oss, trösta oss, upplysa oss och vägleda oss. Jag önskar dig en fin helg och förhoppningsvis en bra tid framöver. Guds välsignelse.